Thomas tung och våt ror Eva i sprucken båt, läser vi idag i gamla bondepraktikan. Vad fan nu det betyder. Ja, nu pyntas det väl för fullt på alla håll och idag har det blivit dags att fotografera sin julgran och lägga ut bilden på Facebook. För den som inte har julgran så går det lika bra att fotografera sin penis. Och om någon nu saknar Facebook så kan man hänga upp bilden på anslagstavlan på ICA.